Hur blir det? Okej, då gör vi så att ni rusar ut, ställer er. Så att ni bara har en sekund här ute ungefär. Jag kan stå här, alltså så. Ja, hallå! Jag är van vid att liksom titta fram. Hit med Nilena nu, vi blir... Ut nu. Ut nu. Ja, kom igen. Vi är i alla fall glada. Vi vet vilka tidningar vi hamnar i. It's a wrap. It's a wrap. Okay.